I över 50 år har vi varit som besatta av att ständigt ifrågasätta hur bilar är konstruerade. Hur det är att köra dem och hur det känns när du sitter bakom ratten. Det finns i vårt DNA. Det fick oss att förfina den revolutionerande vankelmotorn och tänka om bilen i sin helhet. Vårt mål? Att uppnå det omöjliga genom att kombinera bränsleekonomi, låga utsläpp och suverän prestanda i bilar som är tillgängliga för alla. För att lyckas måste vi börja från scratch istället för att bygga vidare på gamla idéer och delar som alla andra. Det innebar att vi fick börja från grunden och tänka om hur allt skulle kunna fungera tillsammans. Vi kallar det Sky Active Technology. Tänk dig en bil som tänjer på gränserna genom att kombinera kompressionsförhållandet i en Formel 1-bil med 15% bättre vridmoment och 15% bättre bränsleekonomi. Allt på vanligt drivmedel. Tänk dig en automatväxellåda som är så genomtänkt att den är snabbare än en dubbelkopplingsväxellåda vid nedväxlingar. Tänk dig ett helt nytt chassi som är 100 kilo lättare och samtidigt både styvare och starkare än föregångarna. Vi tänkte igenom allt detta och mycket mer. Sedan förverkligade vi det. För oss på Mazda finns inget val. Vi har förbundit oss att minska bränsleförbrukningen och utsläppen över hela modellprogrammet utan att kompromissa med bilarnas köregenskaper. Därför måste vi skapa en ny standard för framtidens bilar. Sky Active Technology från Mazda. Bränsleekonomi, prestanda, tillsammans. Bilens framtid börjar nu. Mazda. Defy Convention.